Nu kör man. Jag tror bara i hela halsen. Ser du det? Så stort. Vad är det? Men det där är så jobbigt. Go. Filma mig. This is very good skating from Sweden. Den här flip blunt. Alltså, titta, poppning. Poppning. Jag filmar under bra. Här, känna. Åh, nu börjar vi. Nej, jag kan gå. Jag kan inte gå. Kolla vad nära jag kan gå. Vänta, kolla du. Kolla, asnära. Kolla på ditt öga. Jag är skitnära ditt öga. Perfekt. Rain. Rosa vitvin, som är så jävla släng. Gud, det var inte så bra lärning, men i alla fall. Sen typ, där. Fulka. Sen så, det är typ linen. Resten är typ inte så bra. Det räknas som start, så jag vet.